Mamma, jag vill gå till skogen. Nej, det är min födelsedag. Jag går till affären. Ja, jag ska gå till skogen. Hej, vi ska leka. Vad ska vi leka? Kurragömma. Okej, du ska räkna och jag ska gömma mig. Jag räknade förra gången. Hade du? Det är du. Gigis. Ja. 1, 2, 3, 4. Du är klar eller nej? Jag är klar. Okej. Titta här, vi tar datapaket. Vi kan ta dem till mamma. Ja, det är bra idé. Kom, jag tar den. Du tar presenten. Okej. Se mamma, vi hittat en Pokémon-present till dig. Jag må leva, jag må leva. Vi ska leva, vi ska leva. Det var Mamma, nu går vi in och äter tårta för jag öppnar min present.